have. Oh. That's good there. Där ja, scum nice. Oj, vänta. Scum nice. Där. Den här är det inte det ena, så är det fan, man. Åh. Alldeles. Oj, shit. Det var en dude med rattar med shot. Jag svettar. Ah. Nice. Fick bra en kiss på det, Mattias. Såg ut som datt. Nej, vi får en mjuk kropp på taken. Han dör. Jag får köra. Ropa. Traffar bra. Följligen kommer jag fucking spishna. Ska bara lada rast. Traffar han. Vad har jag gjort? Han dör. Nej.